Om jag inte vill att min bakgrund ska synas i min webbkamera så kan jag välja en annan bakgrund. Det beror lite på vad du har för dator och vad du har för så kallat grafikkort som kan hantera det här. Lite bättre eller lite sämre. Det får du helt enkelt testa dig fram. Men i Zoom så finns det ett litet kugghjul för inställningar. Du klickar på det. Och så har vi background och end effects. Klicka på det så kan vi välja bakgrund. Till exempel att du vill ha din bakgrund blurrad på det här sättet. Eller en annan bild. Du kan också ladda upp en bild eller faktiskt en kort filmfil för att använda en egen bakgrund. Om det är så att du väljer en bakgrund som har en text på det här sättet, som i Högskolan Kristianstads logga, och den blir fel så kan du klicka här på Mirror My Video så kommer den åt rätt håll. Tänk på att om du då är anställd eller student på Högskolan Kristianstad att du representerar högskolan utåt sett så använd gärna några av de bakgrunder som är officiella för Zoom. Du kan också ändra bakgrund under pågående möte i Zoom. Och det gör du så att du klickar på den lilla pilen bredvid webbkamera-symbolen. Och där finns Choose Virtual Background. Och då kommer du till samma ställe som du kan göra under inställningar för programmet.